Datingsajter på internet är sedan länge en legitim bransch med många kunder. Men där finns också skojare. Hon vet, för hon har själv tjänat pengar på insidan av ett företag som tycks blåsa svenska män på miljoner. De betalar 15 kronor för varje chattmeddelande och tror att det i andra ändan finns en kvinna som vill ha kärlek och sex. Hon var en av de så kallade operatörerna. Jag tror att 99,9% av alla profiler är fake. Och bilderna är tagna från nätet och från policy där. Och... Men när du har lagt ut 3000 och inte fått en enda date eller telefonnummer, borde du inte dra handbromsen? Då får du ofta en liten bild skickad till dig eller meddelande om hej, varför har du inte hört av dig på länge? Och så en ny nakenbild på någon tjej och då börjar jag ofta skriva igen. Ett internationellt nätverk har i Sverige två sajter. Den största heter flirtmatch.se. Enligt våra uppgifter med cirka 35 000 kunder under 2017. Men i stort sett samtliga profiler uppges vara fake och sköts av så kallade operatörer bakom falska bilder och namn. Du har folk som gör profiler, ungefär 30 stycken personer som har ett krav på sig att göra 100 profiler i veckan. För att det ska ut nya profiler, nya bilder. Och ändå så valde du då att göra det här? För att ta undan pengar. Det är rätt fina pengar in. Om du skriver mycket så blir det mycket i plånboken. Genom en källa får vi direkt insyn i bolagets system under en ganska lugn stund mitt på en vardag. Under en timme rullar 40 000 kronor in från chattar som sköts av 91 operatörer. Bolagets adress finns i Malmö. Telefonnumret går till Nederländerna. Vi får inget svar alls på våra frågor. De laddar på och de laddar på och de laddar på. Och du hela tiden sitter och bekräftar dem. Varför tror du att det är så många som faller för det? Bekräftelse. Du skickar en bild på dig själv och får höra hur dina fina gosat och snygg du är och sexig och det ena och det tredje. Och snickar, smickar, bekräftelse. Så du får hela tiden positiv feedback.